Ett gymnasium där man hämtar sin energi från alternativa energikällor och där det viktigaste ämnet på schemat är miljön. Ja, det kan låta som en dröm, ja kanske rent av som en utopi. Men den här drömmen, den är på god väg att förverkligas i Strömstad. Där bygger man just nu ett gymnasium där det viktigaste ämnet är miljövård. Nu börjar det nya gymnasiet i Strömstad ta form. Hösten 94 ska bygget som sysselsatt närmare 100 byggjobbare vara klart. Man räknar med att cirka 550 elever kommer att få plats i det nya gymnasiet. Vi ser här, där kommer i södra änden att ligga på skolan och det kommer sträcka sig ända fram till hit där det blir en aula där ingången kommer också vara. Bakom mig så är det idrottssalen. Det är en ganska stor byggnad. Det finns planer på att bygga ett vindkraftverk cirka 300 meter från den nya gymnasieskolan. Hur långt framskridna är de planerna egentligen? Ja, själva beslut och sånt är inte tagna, men beslutet ligger alltså på det byggbolaget som bygger skolan. Men de är ju lyhörda för vad vi i barn- och utbildningsnämnden tycker. Vi har ju lagt en profil på skolplanen, alltså hur verksamheten ska bedrivas i gymnasieskolan och där vi bland annat vill ha in miljöteknik och etik. Och då har man svarat upp i bolaget och sagt att skulle vi inte ta och försöka få dit ett vindkraftverk, och det tycker vi naturligtvis är väldigt bra. Det har ju varit ganska mycket diskussioner om ett vindkraftverk som ska stå för en del av försörjningen här på skolan. Vad tycker du om det? Ja, det tycker jag är jättepositivt, för att då blir ju skolan en föregångare i kommunen då angående miljövänlig energiförsörjning och såna här saker. Och det är också, då ser ju eleverna det. Det är konkret, de ser det, att vi kan få energi från ett vindkraftverk och det fungerar, det är bra. Och det är yttre tecken som syns ut mot samhället, att skolan försöker leva som den lär. Ja, det är, i södra delen av skolan, i bottenvåningen, kommer det att finnas ett miljölaboratorium. Det kommer att finnas ett tillval i miljöteknik där eleverna ska lära sig miljökunskap. Och det gäller då att få in tankegångar för eleverna om att allting ska till exempel ske i ett kretslopp. I det syftet ska vi också ha ett växthus utanför skolan där vi ska odla till exempel tomater då, ekologiskt riktigt. Och som gödsel så ska vi ju inte ha konstgödsel då, utan vi ska använda till exempel stenmjöl som vi... Har vi exempel på det här? Ja, vi har stenmjöl här. Det är ett utmärkt gödningsmedel för mineralämnen och kalcium och sånt. Och sen täcker man med gräs, så kommer daggmaskarna att omvandla gräset till näring för tomaterna. Men är det ändå inte svårt att motivera att bygga i dessa tider som kostar 80 miljoner? Ja, det har ju fordrat en del arbete både från oss politiker och från tjänstemännen. Men jag tror ändå att alla ändå har förstått vikten av att utbildning är någonting som man måste satsa på för att kunna driva en ort framåt. Och alternativet är på något sätt att lägga sig ner och dö, och det är vi inte beredda att göra här i Strömstad. Låt oss stanna kvar i Strömstad, för nu ska människor